vågar du inte gå in när han är här, va? Harry. Törs du gå in nu fast han är här, va? Det här som Amber kallar för terrorbalans. Det blir en hastig rörelse här. Oj då. Harry. Ja. Du vågar ändå inte gå dit upp, så kaxar det lagomt. Nej, du vågar inte gå dit. Elisabeth? Ja? Ska alla grönsaker i samtidigt eller? Nej, broccolin ska i först. Ja. Nej, inte ta husses sko. Fy! Harry! Aj. Så ja. Fast egentligen så skulle han då gott kunna äta upp den där träskon.